oss en väldig borg. Han är vårt vapen trygga. På honom i all nöd och sorg, vårt hopp vi vill ju bygga. Mäkrets första stiger ned, utande och vred. Han röstar sig förvist, med våld och arkandist. Likväl vi oss ej fräkte, vår egen kraft ej hjälpa kan. Vi vore snart förströda, men med oss står den rätte man. Vi står av honom städda. Frågar du vad namn han bär, Jesus Krist är där. Han är den Herren Gud, som glädje sig högsud, sin tron för evigt grundat. Och våra världen än så stor, och fyll av mökrets herrar. Dock när ibland oss Herren bor, platt intet oss befärar. Världens första är ju dömd, och hans kraft är dömd. Han på ett huvud hår, och skada ej förmår. Ett ord kan honom fälla. Ett ord och löfte skall bestå, vid ett i hjärtat bäre. För himmel ej för jord vi gå, till strid och glada ära. Ära alltid väl till mot, fast vi vågar god. Och ära liv och allt, med blott som Gud befallt. Guds rike vi behåller.